Det är dags nu att prata om det som har stått i tidningarna den senaste tiden. Men sluta med det där! Inte det här Me Too, utan det här är värre. Det är ditt raseri mot Bianca Ingrosso. För det första har jag inte rasat. Jag lite lätt ifrågasatte. Jag tänker så här, enligt den shakespearianska läran så är det narrens uppgift att säga sanningar. Så här, jag läste på, jag kände mig då som en riktig jävla narr. Och då tänkte jag så här, jag måste läsa på om narren och lära känna narren. Och då tyckte jag att det var ganska... Vänta, är det du som är narren eller vem är narren? Jag är narren. Okej, okay, så ser du har inte läst min på osynliga om dig själv? Bjällerhatt? Ja, förlåt, fortsätt. Och mina för stora skor. Och då läste jag på om den medeltida narren som var anställd vid hovet, läst till exempel anställd av familjen Wahlgren. Ja. För att få säga sanningar utan att bli halshuggen. Men sanningar inom citationstecken, jokeable sanningar. Ja, det får inte vara de hårda, liksom, det här som inte går att skoja. Vi går direkt på veckans hiss. Eller ja, dagens hiss, eller okay, vad fan det blir. Ja, jag, okay, jag hissar Bianca Ingrosso. Ja, ja, jag äntligen byter sida, jag vänder blad. Jag... Nej, men sluta. Nej, men uppenbarligen så har jag legat under en sten. För att när jag ifrågasatte Bianca Ingrosso så fick du jag... Du ifrågasatte ju hennes medverkan i talangjuryn eftersom du, citat, hävdade att hon är helt talanglös. Inte helt talanglös, det har jag aldrig sagt. Då får du lyssna på praten här. Total så... avsaknad av talang då, hur du nu sa det. Men ja, det vi går vidare, låt för att prata nu. You're fucking on fire today. Nej, det var inte så jag sa. Jag sa så här: ja, men jag vet inte riktigt vad hon har gjort. Så sa jag. Men då blev det så här att Bianca bites back. Which is good. Ja, love her. Cause bitch got power. Yes. And bitch got a lot of power. Cause I'm fucking scared right now. Hon var förbannad. Och talade då om för mig att... det var ett jävla sätt av mig att ifrågasätta hennes talang. Kom det här på mail eller? Nej, men det här kom via ett meddelande. Och då är det så här att Bianca då förklarar för mig att hon besitter talanger som att sjunga, spela teater, dansa, göra koreografi, skriva musik, fotografera och hjälpa företag att utvecklas. Det här har jag... Varför skrattar du, Ola? Lyssna nu på mig, Ola. Ja, det här har jag missat. Men då vill jag rikta mig direkt till dig, Bianca. Det här kommer från samma person som tror att Luigi och Mario inte är bröder och att Mario heter Bros i efternamn. Du kan inte beskylla mig för att inte hänga med i populärkulturen. Nej. Men jag sa ju det, att Bianca, alltså valet av TV4, det är det smartaste valet de har gjort på jag vet inte hur många år, att de faktiskt... Ja, men hur skulle jag kunna veta det? Nu får jag informera mig. Ja, det har jag nu berättat. Det var väl två olika diskussioner. Om det är smart, drar hon tittare? Ja. Har hon talanger? Men ja, säger hon det att har hon, är, hon. Nu är hon koreograf helt plötsligt. Men hon är inte Benke Rydman. Men lägg av, Ola, nu släpp det nu. Det räcker nej, med att... jag bara säger att jag har aldrig sagt någonting om hennes medverkan. Jag älskar att hon sitter i talangjuryn. Jag älskar... skiter i vad hon kan. Ja, men vet du vad? Jag har varit paranoid hela den här veckan. I pissed off the Swedish Kardashians. Alltså, ja. När min yogalärare sa så här, på det här, liksom, vad var jag för någonting? Vinyasa flow. Hon bara: vi låser dörren så ni inte kommer ut. Då tänkte jag direkt, det här är en konspiration. Och kände Bianca Ingrosso. Jag bara, förlåt! Jag ville bara skri. Jag tyckte alla på gymmet tittade mig och bara... In kommer Kristina Skolin med ett baseballträ. Faro, man gör inte så. August väckte mig också i natt av att jag hade legat och skrikit i sömnen. Piccadilly Circus! Men mötte jag dig? Var det här din ursäkt? Det här är min absolut totalitära ursäkt. Förlåt för allt. Förlåt för allt. Jag hyllar Bianca Ingrosso. Jag hade ingen aning om att hon kunde sjunga, spela teater, dansa, göra koreografi, skriva musik, fotografera, redigera. Det räcker. Tack. Vi förstår, hon är fantastisk. Men du behöver inte rattla dig. Förlåt. Ska vi betrakta saken som utredd? Ja. Bianca bites back med den äran.